keep the music playing on. On and on, I'll dance alone. I can do it on my own. Yeah, yeah, yeah. Hej gott folk, god eftermiddag. Välkommen till Channel Q's direktsändning av årets Pride-parad. Under eftermiddagen så kommer vi att få möta massor av kända profiler här i vår lilla tv-soffa uppe på ett tak mitt i centrala Stockholm. Vi ska också bjuda på livemusik och summera årets Pride-firande lite grann. Som sagt, vi befinner oss mitt i centrala Stockholm, mitt i smeten kan man säga. Här bakom mig så ser vi ju Kungliga Operan, vi har också slottet och här nere så löper vi också Skeppsbron. Där kommer Pride-paraden att passera om någon timme eller två. Vi kommer inte bara livesända paraden för första gången, utan vi kommer också bjuda in alla deltagare, publiken, ja egentligen alla som vill vara med och producera det här innehållet. Vi kommer berätta om en liten stund exakt hur man gör för att kunna vara med i vår livesändning. Så att hela sändningen är alltså ett rekordförsök också? Det är ett rekordförsök, det stämmer. Jag har faktiskt ganska glädjande nyheter. Alltså. Just nu ligger vi på 850 stycken streams. Oj, det är vilket jättebra. Känns som en skön sådär på väg. Så vi närmar oss faktiskt svensk rekord. Oj, bra. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Att det är mest antal livestreams som går in på en sajt under en dag. Under en dag och ett event framförallt. För det är ju Pride du vill sprida det här. Wow. Ja, vad bra. Härligt. Mm. Göteborg, Göteborg! Göteborg! Ute längs paradvägen så har vi våra två flygande reportrar, det är Camilla och Fredrik. Och de kommer vi också att anropa lite då och då. Ska vi höra hur det går redan nu? Ja, jag tycker att vi kollar läget hur det är nere i Tanto. Camilla och Fredrik. Hej och välkommen till Pridefestivalens parad. Jag heter Fredrik Westermark. Jag heter Camilla Garbo och idag sänder vi direkt från Stockholm. Alla piffar och fixar. Det är massa fjädrar som måste ha en sista tillsyn. Vackra frisyrer som ska fixas. Och alla dessa snygga muskler som måste smörjas så att de blir perfekta. Glänser. Välkommen. Och då blir jag en kram också. Ja, hur är läget? Det är bra. Jag mår fint. Ja. Du, vad betyder Pride-festivalen för dig? Färgglatt. Färgglatt? Ja. glada, lyckliga bögar. Ja. Och läbbar. Det är inte så mycket jobb för mig. Jag har faktiskt inte någonsin fått frågan om att få uppträda på Pride. Nej. Konstigt. Är det sant? Ja, det är helt sjukt. Inte slaga kvällen heller? Nej. Nej, men... Eller det är i alla fall frågor som inte kommit fram till mig. Så känner jag, jag känner lite så här, jaha, vad är det här? Ja. Det var tur vi frågade idag. Ja. Ja. Men du har ju jobbat på gaybar en gång i tiden. Ja. Du hänger med bögar, du är allmänt... En faghäng. Frigjord helt enkelt. Ja. Händer det att killar försöker få med dig hem? Ja, det jag har ju försökt många gånger, men det har inte gått. Men det har hänt faktiskt. Hur tar du det då? Nej, jag blir smickrad precis som när tjejer frågar ifall jag ska med. Men det går inte för sig. Mm. Har du gått i paraden någon gång? Jag har inte det. Nej. Borde jag? Ja, men jag tänkte att du kanske kan gå bögkompisar eller något sånt. Finns det smygishörna som man kan gå i? Någon smygishörna, ja. Smygishörna. Den finns någon. Du är i smygis. Ja, absolut. Okay. Vi ordnar kan en sån till nästa år. Jag vet fler. Danny, i höst så ska du jaga talanger på TV3. Precis, det ska bli skitspännande. Tillsammans med Tommy Körberg. Och Pernilla Andersson. Just det. Jätteroligt. Håller ni sams? Vi håller sams, men jag och Tommy har väl... hamnat i luven lite grann på varandra. Han tycker att jag fokuserar på helt andra grejer. Vilket jag gör, och det är väl tur det. Vad fokuserar du på? Jag fokuserar på röster som har lite mer popmaterial. Jag är en popartist själv, så jag tycker sånt är intressant. Men sen har jag ju plockat ut ett gäng röster som är riktigt så här klassiska operaröster och äldre kvinnor som sjunger jättevackert så här, jazzigt och lite mer visa, men jag är ju svag för folk som kan waila och liksom är konstnärer och verkligen kan trixa med halsen. Så ditt mission är att hitta en ny Mariah Carey alltså? Det hade ju inte varit helt fel alltså. Och vad händer med musikkarriären nu då? Om du ska hålla på i TV? Nej, men det här kommer jag hålla på i några veckor. Men det är en rolig grej vid sidan av. Mm. Men det är fortfarande musikrelaterat och det känner jag är väldigt viktigt. Varje gång jag får frågor om att göra någonting i TV så känner jag, är det här musikrelaterat, ja eller nej? Är det inte det så går det bort. Aha. Och det här fick jag
jag tackade till och med nej. Till att leda Allsång på Skansen? Nej. Nej. Nej, det är för mycket programledarskap för mig. Jag fixar inte det. Jag kan inte prata så mycket. Jo då, det tror jag nog. Nej, det kommer så fula ord titt som tätt. Aj då. Inte då kanske vi ska avsluta här. Danny, du ska få sjunga för oss om en liten stund. In the Club ska det bli, en akustisk version av den. Mm-hmm. Hur besviken var du efter Melodifestivalen? Där och då, den lördagen, så tyckte jag att det var det sugaste i hela världen. Det var skittråkigt. Det var så jävla nära. Mm. Men nu i efterhand så tycker jag att det är ganska skönt. Och sen, jag tycker Erik gjorde ett fantastiskt jobb i Tyskland. För han kom trea, han fick Sverige tillbaka på världskartan, känns det som. Och, jag har fått lite så här, jag fick dela ut mina poäng. Jag var där fast på säkert avstånd. Det kändes väldigt bra. Så att jag är nöjd. Och enligt många så är andra plats en drömplacering i Melodifestivalen. Men just hade där, du kommit i Eurovisionsslagen? Ja, men då hade jag vunnit. Ja, självklart. Du tror fråga. Oj, oj, oj! Det är Feffe här. Jag har tagit mig upp på vagnen och jag har sprungit hit så jag är alldeles andfådd. Det kommer bli svettigt idag och sexigt. Oh, det är sjukt bra stämning. Är det bra stämning? Är det bra stämning? Oh, det är musik här från de andra vagnarna. Vi börjar dansa lite grann, känna att vi kommer igång. Och här i tåget vi har såklart RFSU, RFSL, vi har stolta föräldrar, vi har poliser, vi har försvarsmakten, vi har regnbågsfamiljer. Jag tror att nästan alla är representerade. Ja, vi ser ju Babsan här i sitt SE-Roger uppe på Patricia-båten. Det har varit ganska mycket jobb med det här innan. Och vilka sköna människor som Camilla träffade. Ja, verkligen. Det verkar vara underbart regnet här. Så är folk vid gott mod. Det känns som att Babsan åker åt fel håll, men nej. Ja, du känner ju Babsan lite grann. Ja. Hur laddar hon upp inför Pride? Jag tror att Babsan har laddat upp i Furviksparken faktiskt. Eller Furvik, förlåt. Babsan har ju stuga granne med parken där. Så att det har varit en lugn sommar där uppe, tror jag. It's Friday night, I barely made it through this week. And I text my friends, put on my favorite song on repeat, yeah. Time is ticking, let's get wicked, gotta hit the street. Ooh-oh. There's no need to worry, cause we're always on the list. In the club, the club. In the club, the club. In the club, ooh. In the club, the club. Uh-oh. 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 Yeah. All right. Lights are low, girls are fronting everywhere we go, go, go. Ooh, our bottles up, the beat is dropping as we hit the floor, yeah. Everybody's going crazy, screaming now for more. That's my philosophy. You and I through the night. In the club, in the club, in the club. Alright, alright, so let me get 1 second now to clear my head from everything that's spinning around and around. I've seen you checking me out. Don't be a stranger, please come around. Tell me about y'all, where are you from? I'd like to get to know y'all in this club. In this club. Ain't no place.
love, that's my philosophy. You and I through the night in the club, in the club. Gäster här i studion. Lars Stugemo, vd för HiQ. Mm. Och Kristina Scheng, trendanalytiker. Och jag tänkte att vi ska prata teknik och trender. Vi ska grotta ner oss i detta ämne. Och pratar ju väldigt mycket teknik idag, som ni har märkt. Att man kan fira öppenheten mycket tack vare teknik. Lasse, du som har varit med ett tag och hållt i ankaret här, eller i styrt HiQ-båten. Ja, hur har utvecklingen varit? Ja, men det är ju fantastiskt. Varje år så kommer det ju saker som vi jobbar med på HiQ som man inte hade en aning om för förra året att man kunde göra av tekniken. Och jag är till och med så gammal så jag har varit med mer än 10 år i den här branschen. Om man ser utvecklingen, det är som världens äventyr. Nya saker hela tiden. Jag skulle tro att hälften av det vi gör på HiQ idag, som vi jobbar i Meter och utvecklar programvaror och lösningar för mobiltelefoner. Hälften av de sakerna hade vi inte en aning om för 3 år sedan att de gick att göra överhuvudtaget. Och då kan man bara fundera på hur kommer det här se ut om 10 år? Hur kommer det sluta? Ja, det vet ju Scheng då, som trendspanare. Vad säger du, Kristina? Hur kommer det sluta? Hur det kommer sluta? Nej, men alltså, utvecklingen rullar ju på. Och det som är så häftigt är ju att tekniken går nästan fortare än vad vi vanliga konsumenter hinner liksom ta till oss. Ja. Mm. Så det som slår igenom idag liksom på bred front, det har ju funnits i byrålådorna egentligen ganska länge ofta. Innan man hittar liksom, hur kan man liksom få det här användbart och användarvänligt. Det är en jävligt bra poäng tycker jag, och där har ju vi en stor utmaning. Tekniken utvecklas ju som snabbast nu, så var det igår, så är det imorgon också. Mm. Men att göra det här, förenkla livet för oss som lever i samhället, men inte bara förenkla utan också få transparensen att öka. Man ser, det vi håller på med här, hela idén med hela den här sändningen är att visa på vad man kan göra med IT idag. Alltså det är ju hyggligt enkelt för folk på gator och torg idag att rapportera ifrån en revolution i Egypten eller från en skön parad i Stockholm här som demonstrerar för öppenhet då, eller manifesterar öppenhet. Och jag tycker det är fantastiskt hur man kan se IT och teknik till nytta för samhället och för oss som bor här och kan göra det, eller bor här, men liksom, i livet kan göra livet bättre. Och så precis som du säger, massor av de saker som används idag har ju funnits rätt så länge egentligen. Förstår ni folk som blir lite stressade av den här tekniska utvecklingen? Att man liksom inte hänger med och känner sig lite utanför. Ja. Jo, men alltså det är ju hela tiden den här öppenheten. Man ser ju hela tiden att människor förhåller sig till det, och vi ser ju samtidigt som vi kan få till oss väldigt mycket, så ser vi också att folk börjar hitta sätt på hur sjutton ska rensa och sålla och liksom få fram det som är mest relevant just för mig. Ja. Men handlar det om att förenkla kanske för människor? Ja, jag tycker det. Du känner ju mig, vi jobbar ju ihop dagligen, och jag tycker att det handlar om att förenkla, inte bara att göra saker och ting enklare, utan det är faktiskt att våga välja bort en del saker också. För det är rätt så mycket brus. Sociala medier hit, sociala medier dit, 7000 nya Facebook-initiativ och sådär. Och ta bort också det som inte behövs. Och jag tror att det är så enkelt som att det som inte skapar värde för mig, för vårt företag eller för någon rörelse, det kommer automatiskt att försvinna. Det är kunderna som bestämmer i slutändan. I slutändan så är det det. Vi sticker ut hakan rätt mycket och säger att teknik möjliggör faktiskt demokrati och öppenhet. Ja. Är det så? Ja. Jag är rätt övertygad om att om man tar revolutionen i Egypten i våras, jag är säker på att den hade slutat på ett helt annat sätt om inte folk på gatan hade visat hur det stod till. Mm. På ett enkelt sätt, via bamboser, mobiltelefonen utvisa veckan en världsopinion. Och det är saker som hände i världen idag, eller för 50 år sedan, som inte skulle kunna hända idag. Därför att det blir transparent. Och det går liksom inte att hindra det. Stater eller advokater eller vad det är som försöker begränsa, censurera, förbjuda och ha synpunkter. De är torsk. Sooner or later, det är liksom bara att inse det. Skönt. Ja, det låter ju jättebra. Jag är helt säker på det. Hur häftigt tycker ni det att man kan livesända så här? Inte bara den här husen, utan att vi också bryr in deltagarna. Ute på stan? Ja.
Ja, men på skala 1 till 10 så är det väl 11 skulle jag säga. Någonstans där. Jag tycker det är sjukt häftigt. Det är demokrati på hög nivå. Ja, det är demokrati och det visar på vad vi kan göra med tekniken. Det här är lite kul eftersom gjorde inte Anders komma ut intervjun med Eddie i QX? Jo, det gjorde jag. Ja. Var det ja, inte så? Så var det. Ja. Var han snäll Anders då? Ja, det var jätteunderbart. Ja. Ja, det var fick du läsa den innan? Och... Ja, det var jätteavslappnat var det. Ja, absolut. Det var väldigt bra. Har ni några paradminnen ni kan dela med er av? Har du gått i paraden, Eddie? Aldrig faktiskt. Nej. Jag har sett det en gång bara. Och det var 08 var det, tror jag. Såg jag vid försvaret någonstans. När var det 08? Det var på... var vi då? Då var vi i Tanto, tror jag. Ja, men där var det i alla fall. Ja. Så det minns jag. Jag var där typ i en timme. Det var väldigt kul. Anders? Jag är publik för att vara med i själva paraden. Nej. Jag lovar. Men du står ju på scen inför tusentals... Det är annorlunda, men att vara där och liksom bara vara där, det är jätteblyg för det. Ja. Men nästa år? Okej då. Kanske. För din skull. Ja, för din skull. Anders då? Jag har gått, tror jag, 15 parader. Åh, herregud. Så jag känner mig som en Vasaloppsveteran liksom, som har åkt Vasaloppet hela sitt liv. Det känns lite grann. Men det är många fantastiska minnen från paraden. Det är en otrolig känsla. Och stå på QX-flaket då, och sen så komma upp, då gick ju paraden åt andra hållet från Humlegården upp till Söder. Och just komma upp i Hornsgatspucken där man möter hela detta jubel av människor, det är fantastiskt. Ja, det är ståpäls. Det där paraden kommer hem känns det lite som. Så det är jättekul det här ljudet, det är väldigt häftigt faktiskt. Som sagt, vi hör paraden här där vi sitter också. Nu har vi fått igenom giftermålsfrågan, adoptionsfrågan. Vad tycker ni nästa stora grej, stora fråga för HBTQ-världen att enas kring nästa Pride? Börjar du, Eddie? jag tycker faktiskt att Sverige är en av de bästa i världen på HBT-frågor. Vad finns kvar? Liksom? Ja, vad saknas? Anders, kommer du på något? Jag ställde den här frågan till Mr. Gay Sweden igår. Alltså, och det är en svår fråga, tycker jag. Anders var med i juryn, ska vi säga. Ja, precis. Jag tycker att det är en svår fråga. Vi har kommit så himla långt i Sverige. Så att nu börjar man gå ner på ganska nivåer som är kanske inte... Surrogatmödraskapsfrågor. Ja, men precis. Ja. Och trans, självklart, för transpersoner också. Mm. Jag får väl gå tillbaka till här att nu har vi alla regler och lagar på våran sida. Nu kanske man får försöka påverka på gräsrotsnivå också, för jag tror fortfarande att det finns en viss homofobi som frodas där ute och som kan dyka upp lite då och då. Den får man hålla koll på. Och den är ju svår att lagstifta bort. Ja, precis. Mm. Den får man nog synliggöra bort på något sätt. Mm. Att alla kommer ut. Men det är lätt att det glöms bort i hela den här festyran som är en sån här dag. Att det är en utmaning för många fortfarande. Absolut. Och på något sätt kan jag tycka att det är skönt att under Pride att man får låta det vara lite fest också, så det inte bara blir politik och problem, att man lyfter bara alla problem som finns, utan det måste få finnas den här härliga känslan av fest och samhörighet liksom i parken. Mm. Så att man får njuta och ha lite kul också här. Vi har ju liksom två högtider i gayvärlden. Det är Pride och sen är det gaygalan om ett halvår. Precis, och när Pride tar slut då påbörjar arbetet med gaygalan. Då ska du börja fundera på vem som ska bli årets homo. Vem ska bli årets homo, precis. Ja. Vem blir det då? Ja du, vem blir det? Tror du? Vi får väl se om det kommer ut några härliga. Är det inte klart redan att det blir Anton Hysén? Det känns som att det sa alla någon omröstning i år. Han kom ut så var det alla. Ja, han kan åka till QX-galan och hämta priset på en gång. Så det, ja, vi får väl se, han ligger väl bra till. Ja. Så det, men jag hoppas att det kommer ut några härliga homosar i höst också. Ringer alla som kommer ut till dig? Alla kända. Ja, jag tänkte Anders. Komma ut, hej. Får jag priset då? Ja. Nej, det gör de inte. Absolut inte. Vi bygger ganska ibland. Vi har jobbat flera år ibland på vissa personer. Att bygga upp ett förtroende så att de känner sig trygga. Hur länge fick ni tjata på Eddie? Det var nog ett par år. Alltså, när du kom Idol, vi var ju... Vi hade ju snackat. Mm. Men typ så här, veckan innan... I tidningen skulle du så ringde... Nej, vad som hände? Du fick lite kalla fötter och... Så jag ångrade mig. Jag bara, nej, men jag vet inte, jag är det. För jag var livsrädd, alltså. Jag var verkligen jätterädd. Det var det långa samtal där. Och så. Du tänkte på karriären? Ja, absolut. Och vad folk skulle säga, liksom, vad folk skulle tycka och så. Men
det var det bästa jag gjorde faktiskt. Mm. Jag kan förstå det. Alltså, som offentlig person så är det ganska tufft alltså, att komma ut. Alltså, det krävs. Ja, men alltså, tänk hela tiden på att sitta på tunnelbanan eller bussen och alla vet. Och, ja, bara den känslan av att... Vi hade ju också en komma ut-intervju, du och jag. Ja, just det. Känner ju igen det där som Eddie säger, att man får lite panik och... jag var livsrädd alltså. Ja, jag var också lite så här, fick kalla fötter när tidningen ringde och sen var det ju ute när vi pratade och så här. Men vi var ju inne lite grann på det här med Anton Hysén och jag då som kommer från idrottens värld och har en idrottsbakgrund. Mm. Blir ju lite besviken såklart när jag ser att det är AIK som är med från idrottsrörelsen idag och det är GH, Gymnastik- och idrottshögskolan. Sen är det ingenting från idrottsrörelsen. Och vad tycker du om det där, Anders? Jag vet ju vad jag tycker, men jag vill höra din åsikt. Rörelsen är ganska hopplös. Det känns som den sista liksom stora, vad ska man säga, slaget om bastionen. Ja, precis. Mm. Det känns lättare nästan att vara polis och brandman och präst idag och komma ut än att vara liksom idrottsman eller idrottskvinna. Så de har mycket att kämpa med alltså. Och det är väl drömmen att det ska komma ut en riktigt stor folklig känd idrottskvinna eller man. Alltså det tycker jag är det. Har du några så där i rockarmen? Ja, några kanske. Du jobbar på det. Jag jobbar på det. Ja. Absolut. Men det är 2011 nu, ju. Nej, vad ska rösta? Vad ska rösta? Så man ska ju komma ihåg att i många länder så är det ju helt omöjligt eller förbjudet att ha en Pride-vecka som vi har i Stockholm. Så att, jag tycker man ska ägna en tanke faktiskt till de personer som dör i kampen för att få vara öppet homo-, bi- eller transperson. Du är ju till och med utvald till årets hetero på Gaygalan. Och hur kommer det sig att du har ett sånt otroligt engagemang i de här frågorna? Jag tror att det handlar mycket om att jag har haft många kompisar som är homosexuella. Och det har påverkat mig väldigt mycket. För man har sett hur med de här tragedierna, att inte kunna skaffa barn på samma sätt. Att kanske inte vara öppen mot sin familj. Många har levt i en oerhörd sorg. Och det har präglat mig jättemycket. Sen också många resor när man har varit utomlands. I Uganda där homosexuella kan riskera dödsstraff om de är öppna. Alltså det finns en oerhörd utmaning vad man kan göra i de här frihetsfrågorna. Ert namn passar ju väldigt bra på Pride. Ja, Love Generation. Det är ju kärlek. Det var mycket hjärtan idag när vi åkte igenom Stockholm kan jag säga. Mm. Hörrni tjejer, vilket år ni har haft. Ja. Fantastiskt. Det har varit sjukt kul. Melodifestivalen. Mm. Och hur gick det där? För de som har glömt det. Det gick jättebra tycker vi. Alltså vi kom till andra chansen. Och där gjorde vi oss själva nöjda i alla fall. Vi gick inte vidare till final. Men alltså det som var så häftigt var att vi fick egentligen ingen medial kritik alls. Utan alla var bara så här, vilken hög nivå. Och gud vad duktiga de är. Och det var så kul, för som debutant är det liksom läskigt att ställa sig på en sån stor scen. Största scenen i Sverige. Just det. Och ni samarbetade med Red One. Med Red One, ja. Just det. Och hur är det samarbetet idag då? Vi kommer släppa en ny singel med honom i september. Och sen kommer vi fortsätta jobba med honom med liksom album Still så småningom. Strong, Still going strong. Ja. Mm. Eran låt Dance Alone spelas flitigt, bland annat på min radiostation, Rix FM. Oh, den är jättebra tycker jag. Ja, riktigt bra. Och ni ska också vara med på just Rix FMs festivalturné. Vi kommer från Växjö. Direkt faktiskt nu för typ en timme sedan känns det som, fast inte riktigt, men vi kom direkt till soundcheck, direkt till paraden, direkt till hit. Och ni ska vara med i Linköping och Göteborg också vet jag, 19 och 21. Plugga på lite grann har jag gjort. Men jag måste få fråga, hur känns det här att blivit de här gay-ikonerna som ni blev omedelbums? Fantastiskt. Ja, vi älskar dem. Så vi är att de förstod oss. De är så hjärtliga på något sätt. Alltså de har inga, det känns som att de är mindre hämmade än, inte för att vi vill säga att resten av folket är hämmade, men... Jo, lite. Men det är väldigt öppen kärlek. Och jag tror att jag hoppas att det är det vi utstrålar, att det var det de snappade upp kanske. Mm. Jag vet inte. Mm. Men också att de bara tog det här numret som vi gjorde i Melodifestivalen. Förstod det och tyckte det var lika coolt som vi hoppades på. Har ni uppträtt på Pride? Ja, förra året. Förra året, ja. Hur var det då? För den publiken brukar de alltid säga är lite bättre än alla andra publik. Ja, men det var ju jättekul. Verkligen, det var så här, de sjöng med på en låt som de aldrig hade hört som var ny. Det var verkligen så här, vi bara, shit, ja, vad har ni smyglyssnat eller vad? Det var sjukt kul. Riktigt peppade och snabb peppade. Liksom. De var ju helt klart bästa publiken förra sommaren när vi ändå var lite så underground. Vi var inte riktigt, hade inte berkat då.
Och okay, kolla här. Oj, oj, nu händer något. Vi har fått ett nordiskt rekord, kan jag tala om. Det är en största. Fantastiskt, det här var väldigt roligt. Jag har faktiskt aldrig gjort det. Flest antal livestreams i Norden någonsin på en dag. Någonsin på en dag. Det är så fantastiskt att det är just Pride som vi gör under. Så 2145. Det är sanningen. Och det fortsätter ju, hela natten. Och tack snälla och tack Pride för ett fantastiskt fint samarbete. Öppenheten, vi älskar det. Och helt fantastiskt att vi satte rekord. Både svenskt och nordiskt rekord vi får se. Natten är ju lång liksom. Hur många rekord vi kan sätta. Jättekul att ha er alla här i studion. Ja, tack snälla. Jag är så glad. Nu ska vi få lyssna på Love Generation. Changes the sound. Of all the pretty mockingbirds, I wasn't born to follow rules, and I sure know I wasn't born to act a fool. I need somebody to love me. You need somebody too. Don't you wanna dance with me? I wanna dance with you. 'Cause we're the love, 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 love generation. We're gonna keep spreading the word in every nation. 'Cause we're the love, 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 love generation. We're gonna keep spreading the word in every nation. The world is mine as much as yours. Don't make it fun. If you don't look, you'll never see. The heart is young, the soul is free, the floor is high, makes you wanna move your feet. I need somebody to love me. I need somebody to. Don't you wanna dance with me? I wanna dance with you. 'Cause we're the love, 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 love generation. We're gonna keep spreading the word in every nation. 'Cause we're the love, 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 love generation. We're gonna keep spreading the word in every nation. Let's make the world spin in the right direction. Yeah, yeah. We're gonna keep spreading the word in every nation. 'Cause we're the love, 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 love generation. We're gonna keep spreading the word in every nation. 'Cause we're the love, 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 love. Tack så mycket, Love Generation, som spelade live här på taket. Channel Q har sänt live sedan klockan 12:30. Ja, definitivt. 12:30. Oj! Rosa champagne, faktiskt. Ska vi skåla nu? Ja, men nu ska vi fira. Ska vi skåla? Vi har ett rekord att fira. Det har faktiskt. Stort tack säger vi till alla som har gjort den här sändningen möjlig. Framförallt alla som har deltagit med filmer under eftermiddagen. De här filmerna finns kvar ett tag på hemsidan. hiq.se/pride. Så man kan gå in och kolla på dem igen och igen och igen om man vill. Om igen. Ja, det var fantastiskt. Vilken otrolig parad det var. Och ja, så kul att vi satte ett rekord. Och tack alla fantastiska gäster. Tack. Ja, men då säger vi happy pride härifrån. Och ja, festen kan börja nu. Hoppas vi kampanjen. Tack så mycket. Hej då. Yes. Tja.